Startbilen rullar, det är andra loppet, V4-2. Vi stryker hästarna 8, 9 och 10. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där släpper du bilen iväg fältet inifrån där. 3D Blue Lagoon utifrån kommer då nummer 6, Lillraketen. 3D Blue Lagoon, Lillraketen utmanar. Tar sig förbi in i svängen. Har vi där som andra med 3D Blue Lagoon. Som tredje följer nummer 5, Teja. Vi har längre ner på innerspår nummer 2, Brionia. Längre ut i andra spår nummer 4, Bowling Orlando. Då pressar och tar över. Det gör nummer 3, The Blue Lagoon. Kommer strax upp till 500 meter i andra paret utvändigt. Där hittar vi Bowling Orlando. Längre ner släpar ett Sugar Beans och nummer 7, Take the Addiction. Då har vi främst med första 500 på en 17,4. Tredje Blue Lagoon, Lillraketen nummer 6 är i rygg på ledaren. Tredje invändigt, där hittar vi 2 Brionia, första häst i andra spår. Där sitter 5 Teja. Andra utvändigt finns 4 Bowling Orlando. Längre ner finns ett Sugar Beans Take the Addiction. Det är fältet som nu har strax 1300 meter till mål. Fortfarande främst med 3D Blue Lagoon, Lillraketen, Teja, första häst i andra, längre ner i Brionia. Då kommer attacken såg ut som från just nummer 4, Bowling Orlando, som tar sig framåt i banan samtidigt som The Blue Lagoon öppnar varvet där på en 19,9. Då kommer nummer 4, Bowling Orlando, upp på utsidan, pressar och ser ut att ta över ledningen nu med varvet till mål. Då börjar vi slutvarvet med 4, Bowling Orlando, The Blue Lagoon, första häst där bakom. Där har vi Lillraketen, Brionia, Teja, Sugar Beans, Take the Addiction. Det är fältet som nu har strax 900-800 meter kvar. Bowling Orlando, The Blue Lagoon, Lillraketen, Brionia, Teja, Sugar Beans invändigt på väg fram i tredje, 7, Take the Addiction. När vi nu kommer upp till 1500 meters passeringen med Bowling Orlando främst öppnar 1500 på 18,7. Då har vi dem i strax med 500 meter kvar. Bowling Orlando på ryggen sitter 3D Blue Lagoon. Lillraketen långt ner provar. Teja tar upp jakten, så även Take the Addiction. Bowling Orlando, The Blue Lagoon har hakat fast i bakfickan. Lillraketen följer som 3D. De provar i spåren, Take the Addiction. När upploppet nu återstår, då kommer attacken ifrån nummer 3D Blue Lagoon. Bowling Orlando, The Blue Lagoon provar på utsidan. Kommer dock inte närmare. Bowling Orlando, The Blue Lagoon har vi som andra. Men Wäjersten sätter sig till rätta, glider undan. Han vinner med nummer 4, Bowling Orlando.